Jag skulle börja köpa någonting och släppa på tårna. Så. Mm. Hur ont vill du att det ska göra? Ja, ganska ordentligt, lagom. Ja. Bomull rekommenderar jag. Bomull? Ja. Nej, jag hade tänkt bly eller någonting så att det blir tungt, va? Ja, men en 5 kilo bomull, jag får nog förklara en sak. Ja. Här ser du en säck med bomull. Jaha. Och här uppe har vi 5 kilo bly. Ja, jaha. Mm. Så kan du ta och prova. Här har du 5 kilo. Jaha, det är bly. Ja, bly är tungt. Ja, bly är bly. Det är det. Och så prova bomullen. Lyfta här, ja. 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 Det var konstigt. Det känns också tungt det där. Ja. 5 kilo bomull eller 5 kilo bly, det är samma sak. 5 kilo är 5 kilo som vi brukar säga. Ja, men ja. Vilket gör ondast om jag släpper det på tårna så här. Ja, varsågod och prova själv i provrummet där. Ja! Mm. Ska vi börja med bomullen? Då börjar jag med bomullen då. Ja. Okej. Och så lyft upp det till axelhöjd ungefär och så släpp ner och så låt gravitationen göra resten. Ja, då släpper jag då. Ja, det gick bra. Ja. Men det gjorde inte ont, inte. Nej. Var det verkligen 5 kilo? Ja, eller? Men 5 kilo bomull, det är ju fördelat på en väldigt stor yta och innehåller ganska mycket luft. Så att det kanske inte gör så ont. Kanske ska ta och prova med bly istället. Ja, det tror jag också. Ja, att vi fick. Nej. Tack så mycket. Ja. Tack, tack. Mm, det var bra. Det var mycket bättre, men ändå inte riktigt på något sätt. Behövas lite mer. Så ska att vi lägga på ett par kilo, till? Ja, så att vi får till. Vi tar 5 kilo till. Tror jag. Då blir det 10 kilo. Det brukar vara totalt, en väldigt fin kombination. Tack så mycket. Tack. Fantastiskt. Ja. Mycket bra. Ska ni slå till med den? Ja, fast det är väl dyrare förstås. Bly. Jo, det är klart. Smakar det så kostar det. Det blir det. Lite. Ja. Det är dyrare det. Ja, nej, då får jag återkomma. Men tack för hjälpen då. Ja.